Ja, då ska vi ta, nu blir det en liten extra krånglig sak här, för att vi hittade en text som heter Förgäves upp på stigen. Jag kommer inte ihåg, var det Helene Rådberg som hittade den här texten och ville att vi skulle spela den? Helene Rådberg är en författare och är också barnbarns barn till Johanna Rådberg. Och hon har också skrivit om Johanna Rådberg i en bok som heter Livfjädrar, som handlar om en massa olika kvinnoöden i Sandviken med omnejd. Och då letade vi, och vi letade i den här Joel Rådberg-boken, och vi hittade en melodi som det stod, jag vet inte, det stod att det var... Författaren till boken satte ihop den här melodin med texten. Han fattade nog inte att de inte passade ihop. Och vi letade efter någon melodi som skulle passa till texten, men vi hittade ingen annan. Så till slut tog vi den här, och man kan säga att det finns ett visst motstånd mellan texten och mellan melodin. Jag säger faktiskt inget mer. Ni får lyssna själv. Men till historien hör att jag fick en hårddisk med jättemycket gammalt material typ ett år senare. Med massor med visor och låtar. Då hittar den här melodin med en annan text som har som kanske, ja, med lite mer frejdigt innehåll, om vi säger så. Men då hade vi redan gjort det här lilla arrangemanget, så vi kör på det här. Vi kör på det här.